Produktionen ökar inte i all oändlighet. Vi kommer alltså inte att ha en högkonjunktur hur länge som helst. Förr eller senare kommer en konjunkturnedgång att ske. Det här är ofta något som vi kallar recession, och då betyder det att produktionen minskar under en tid. Orsaken till att produktionen börjar minska beror på många olika faktorer. Pappersindustrin har länge varit viktig för Finlands ekonomi. Efterfrågan på papper har minskat, men produktionen av papper har effektiverats. Datoriseringen i fabriker innebär att datorer sköter det arbete som människor gjort förr. Jämför vi med pappersfabrikerna för 20 år sedan, så idag behövs det mycket mindre anställda i fabrikerna. Det här skapar förstås en stor grupp arbetslösa som under många års tid arbetade i fabriker och sedan ersattes av datorer och kan ha svårt att hitta nya jobb. Datoriseringen har också lett till att vi läser mindre böcker, tidningar och så vidare på papper. Istället använder vi pekplattor och datorer och telefoner. Tack vare datorerna i fabrikerna har produktionen blivit effektivare och billigare. Det här betyder att priset på papper har sjunkit. Men datoriseringen har som sagt lett till att vi inte använder lika mycket papper som tidigare. Det här har skapat en ohållbar situation för pappersfabrikerna, där de å ena sidan säljer sina produkter mycket billigare, men samtidigt så köper inte lika många människor deras produkter. En lösning har varit att flytta pappersfabrikerna utomlands till billigare länder där lönerna är lägre och virket är lättare tillgängligt. Lågkonjunkturer uppstår av många olika slag. Det är ganska komplexa att förstå, och jag hinner inte förklara alla aspekter i ett videoklipp. Lite senare kommer jag att behandla en annan slags kris, nämligen finanskrisen. Och där ser du hur också finansmarknaden kan inverka på en recession.